Hej så på allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Nu var det ett tag sedan jag satt här och spelade in en video. Okej, det var inte så länge sedan, det var häromdagen bara. Men jag tänkte spela in en video och typ visa lite påskpresenter jag har fått, påskägg och sånt. Men jag gör absolut inte den här videon för att skryta eller något sånt. Jag vet att alla inte firar påsk. Men jag tänkte, det kan ändå vara kul att jag liksom visar upp och Sofia älskar bloggar som visar liksom sina påskägg och så och videos. Så att ni vet. Så jag vet att alla inte firar påsk och det, men jag tänkte göra den här videon ändå. Så ja, eftersom att jag tycker om att kolla på sådana här påskvideos. Så tänkte jag, kul att göra en egen påskvideo. Men jag tycker att vi sätter igång. Vi kan börja med, av min mormor och morfar så fick jag påskägg med massa godis. Och jag är jättetacksam för alla påskägg och påskpresenter. Sen av mamma och pappa så fick jag, nu har jag ätit upp ganska mycket godis, påskgodis. Och i påskäggen så låg det de här jättefina örhängena. Så det fick jag. Sen av mina kusiner på mammas sida så fick jag ett påskägg. Så tack så jättemycket. Med massa godis. Jag tar efter den för jag har så mycket godis. Sen av min granne så fick jag med badrosorna. De ser så här. Så tack så jättemycket för dem. Så det var den här korta lilla videon. Och jag hoppas ni gillar den här videon. Så kanske jag kommer upp en liten påskblogg imorgon. Vi får se när jag bloggar på dagen. Ja. Men det var allt för den här videon. Så glöm inte att ni tummar upp. Prenumerera på min kanal. Lämna en kommentar om det är en video. Så hörs vi i nästa video. Bye bye!